Jag ska ha en ny kanalbil. Det ska inte vara den här, för det är Viggos, mitt barnbarn. Jag ska ha en ny kanalbil. Alltså, är det någonting som driver mig i den här YouTube-processen? Jag vill bara säga det att jag har en YouTube-kanal för att jag tycker det är roligt att spela in film. Och jag tycker det är roligt att hålla på och meka och dona här. Jag, primärt så är ju inte det här en inkomstkälla för mig. Utan det är ju för att jag tycker att det är roligt. För hade det här varit en inkomstkälla så hade jag varit... Då hade facket gått in och sagt nej det där, det lägger du ner. Det är inga pengar i det här. Så att jag har en YouTube-kanal för jag tycker det är roligt. Och så kan jag byta bil lite då och då när jag känner att nu är jag trött på den bilen jag har nu. Jag har nya. Och vargen är som sagt snart till salu. Och det är dags för en ny. Och vad ska jag ha då? För att vi har ju en Volvo kvar. Jag vill alltid ha en Volvo för att jag älskar att meka med Volvo. Och det är ju det jag kan bästa. Så att jag känner att jag vill ha en Volvo kvar. Och så har jag gjort en liten lista här på bilar som jag är rätt sugen på. Och det kanske finns någon. Min absoluta drömbil är en Matra Bahera. Som är, vad var det som gjorde den? Ja, det borde, Simca var det. Mm. Kan det vara rysk? Nej. Jag vet inte var den kommer ifrån. Simca Matra Bahera. Tre säten fram. Och bara det där udda. Jag älskar udda. Jag menar om någon får för sig att sätta in fyra säten fram så ska jag ha en Fiat Multipla. Är en av mina absolut. Och då ska det inte vara den sena Multiplan som faktiskt började likna en bil. Men det ska vara den första som är så fruktansvärt ful. Så att den är cool. I min bok är det den ultimata bilen. Precis som en Simca Matra Bahera. Men det finns inga multiplas att få och frun har förbjudit mig att ta in en multipla här inne. Det kommer inte in som på uppfarten. Jag tycker den är... Nej, de är så gräsligt fula. Ja, det är de faktiskt. Den är riktigt, riktigt ful. Och ändå var det så mycket visionärt tänk i den bilen. Så att det, man blir nästan lite tårögd. Nå, strunt i det. Jag har ett antal bilar här som jag har skrivit upp. Som jag är intresserad utav. Porsche 928, men då måste det vara en S4 eller en GT eller en GTS. 250 hästar, 230 eller 250. S4 hade väl 220, 230, hade den också 230, det kommer jag inte ihåg. Porsche 928 har jag renoverat tidigare och det är... Jag gjorde en sån idiotaffär, jag sålde min GT. För ett antal år sedan. För en spottstyver. Hade det varit idag så hade jag bara rivit ner den. Satt på en vad heter, röktest för att hitta vakuumläckan. Och sen, men på den tiden så gjorde jag inte det. Strunt samma. Porsche 944 Turbo. Eller Porsche 944 S2. Skulle jag ge mitt höga ben. Detta. Det är, nej det skulle jag inte. För då hade jag inte kunnat gasa. Men vänsterbenet kanske. I vilket sens. Mini Cooper S. Av den första modellen. Den nya Mini Cooper. Alltså alla helst vill jag ha en gammal Mini. Men jag pallar inte svetsa rost i någon större utsträckning. Så att. I min bok så är det den nya. Mini Coopern som kom 2000. Eller var det 2001. Till 2006. Fem. Inte en cabriolet, inte en automatlåda helst, men det ska vara S-modellen, 163 respektive 170 hästkrafter, tror jag. Jag skulle kunna tänka mig en Folkevagn Beetle, den nya modellen. Jag tycker de är så coola alltså. Det är sånt respektfull redesign av den gamla... Fåglar. Det är inte mycket fågelliv för tillfället då. De är också trötta på värmen. Nåväl.
Volkswagen Beetle, New, som den heter. Du koncentrerar inte på mig. Du är mer intresserad av fåglar än din man. Ja, men denna diskussionen har vi haft. Ja, men vi har diskuterat det här, frun och jag, fram och tillbaka. Och det är därför vi spelar in den här filmen. Därför att jag vet verkligen inte vad jag ska välja. Det kommer två till här. Volvo Amazon. Men notera att jag inte är jätteglad för svetsarost. Jag har svets och jag har svetsat en hel del rost i mina dagar. Och just av den anledningen är jag inte jätteintresserad av svetsarost. Men Volvo Amazon är nog den vackraste bilen i min bok som Volvo någonsin har tillverkat. Förutom, det får man inte säga för då kommer folk, Volvo 480. Jag är svårt förtjust i Volvo 480. Hade jag kunnat få tag på eller en komplett bil eller en bil med reservdelar. Då tänker jag, alltså jag kan Volvo 480 på mina fem fingrar. Eller i alla fall på mina fyra. Jag har mekat det. Jag tror jag har haft 30 stycken sådana bilar. Det är en cool bil. Strunt samma. Volvo Amazon var det. Det drömde jag bort mig här. Sen kommer du ihåg när vi hade 10 stycken 480 stående på raken uppe i Småland. Vi bodde i Lenhov. Där stod brrrr, Volvo 480. Nåväl, nåväl. Volvo Amazon. Kommer du ihåg den första Amazonen vi hade? Ja. Det var 30 minus. Vi bodde i Lenhov där i Småland. Och vi åkte från Lenhov där till Åseda. En färd på, kan det vara en mil ungefär? Lite mer va? Ja. Två och en halv kanske. Nej, så långt var det inte. Nej. Men det kvittar. Lenhovda, Åseda, in Volvo Amazon, 30 minus ute och 45 grader inne, minst alltså. Vi skulle kunna sitta topless, eller vi skulle kunna sitta utan kläder. Men alltså det var så sjuk värme, det kommer du ihåg det? Det hade ju sett ut. 30 minus. Alltså, nej, vi glömmer den här. Jag fick sådana bild på. Jag tänkte också. Den sista bilen som jag funderar på. Det är en Caddy. En Folkavagn Caddy. Och så vi har alltså på agendan här så har vi klyv upp veden. Ja. Just det. Jag har en to-do-lista under här. Glöm det. Klyv upp veden kan vi glömma. Det finns ingen bil som heter så. Vi har Porsche 928, Porsche 944, Mini Cooper S, Volkswagen Beetle New, Volvo Amazon eller en Caddy. Och till den som tror att jag tänker göra en Caddy så att man kan bo i den och sånt där. Nej, det tänker jag inte göra. Vi har redan en husbil. Jag kan inte hitta motivationen. Och som jag sa innan, jag har ju den här YouTube-kanalen för att jag tycker det är kul. De här bilarna är bilar som jag tycker är kul. Jag skulle aldrig få för mig att köpa en bil bara för populismens skull. Att det här ger en massa klicks och sånt där. Nej, det vill jag inte. Då kan vi lika gärna lägga ner den här YouTube-kanalen. Så att det handlar om att hitta en bil som jag tycker är rolig. Och det är klart att då är ju ni lite off record. Därför att ni vet ju inte vilket jag tycker är roligt. Fast ni känner mig ju ändå en del av er. Efter både, ja ni kanske känner mig privat. Men också känner ni mig via YouTube. Och jag har ju nämnt en del bilar genom tiderna. Har jag kanske missat någon här? Har jag det? Tror inte det. En P1800 Volvo hade inte varit helt dum. 164. 264 med amerikanlyserna fram. Nej, den är lite för vulgo. Fanns den utan två? Utan de där fula strålkastarna fram? Men de var rätt cool. Det var Renaults. Vad hette den? B27. Det var den motorn som läckte mellan cylinderfoder och... Nu kommer vi ut på ett sidospår igen. Jag ska ha en ny bil till kanalen. Porsche 928, Porsche 944, Mini Cooper S, Beetle, Volvo Amazon, Caddy. Jag har ju inte jättemycket pengar att lägga på det här. Men om jag ska ha en Amazon så ska den definitivt vara uppsvetsad. För det giter jag inte ligga och svetsa rost alltså, i någon större utsträckning. Lite grann kanske. Vad tycker du? Jag? Ja.
Jag tittar ju på dig. Du tittar på mig, men det gör jag tittar. Hela tiden. Det är ju bra att du inte öppnar munnen varje gång jag tittar på dig. Om jag själv får säga något för att lägga lite, och det ska man kanske inte göra i det här läget, så är det Mini Cooper S. Jag vill ha någonting som jag kan hålla. Om jag köper en Porsche 928 som är blå, så måste den ju fortsätta vara blå. Därför det är ju sånt värde i dem nu. De har ju stigit något så sinnessjukt i priser. Så att det betyder att den kan jag inte måla om i rosa. Nu tar vi rosa som färg, bara för vi har målat en sån i rosa. Porsche 944. Jag kan inte måla om en sån i rosa. Mini Cooper S. Kan jag måla om en sån i rosa? Ja. Skulle jag faktiskt kunna. Men absolut inte. Oops. Det ska vara första årsmodellen. Därför den tycker jag är mest trogen originalet. Kommer det något djur där? Det går en ekorre eller någonting. Ja. Volvo Amazon. Målar i rosa. Nej tack. Fast en Volvo Amazon som jag har råd att betala måste ju lackas om. Och jag tycker ju om att lacka om. Så att, i min bok hoppar jag över Beetle. Det vet jag inte om jag gjorde. Beetle i rosa, ja tack. Skulle du kunna ha. Mini Cooper i rosa, Beetle i rosa. Volvo Amazon i rosa, nej tack. Men Volvo Amazon i 019. Det är Volvo svarta. Eller den röda. Jag vet inte. Caddy. Måla om i vilken färg som helst. Ja tack. Det har ingen som helst betydelse för priset. Så att, i det läget. Mini Cooper S. Beetle och Caddy. Är väl de som jag först och främst. För jag vill kunna måla om den. Jag vill inte vara bunden av att den måste vara. Gråmetallik. Bara för att den var gråmetallik när den föddes. Jag menar skulle det någon gång vara så att den blev värd pengar. Så kan jag bara måla den gråmetallik. Men att måla om en Porsche 928 GTS som är född svart till rosa. Det är hets mot folkgrupp i det närmaste. Ja, det kanske inte. Det vet jag inte. Det är i alla fall inte. Det skulle jag aldrig få för mig. Så att, vad tycker du? Porsche 928, Porsche 944, Mini Cooper S, Beetle, Amazon, Caddy eller... Kom med förslag du. Och har du en Fiat Multipla stående så. Kör hit den till Karlapp. Jag har övertalat frugan till saker och ting förut. Jag kanske kan övertala den Fiat Multipla. Det var allt för idag. Har det gått så länge. Ses vi snart igen. Skriv din kommentar förresten. Nedanför filmen. Och lite argument och så. Det behöver du inte skriva. Men skriv vad du tycker. Och kom gärna på något annat förslag. Men det ska vara någonting man kan måla på. Någonting som man kan meka med. Inte alldeles för unik, men gärna udda. Jag älskar udda. Jag är själv ganska udda. Eller? Jo, nej. En aning. Ja. Exempelvis så pratar jag otroligt mycket. Det är rätt många som tycker du pratar för mycket. De får inte tycka det. Har det gått så länge. Ses vi snart igen. Klyv upp ved. Ta det här. Så det ska jag göra nu.